Ja, lås där uppe på toppen. Lås. Yes, bra. Bra. Ja, nästa spelare in är Khalifa Jaula från Djurgården. Överkropp på schemat, så häng med. Hittar vi kontroll med de här, okej? Okay? Liknande. Står vi där, sen driver vi in det här knät och huvudet går mot varann. Tillbaks in. Tillbaks in. They wouldn't let me. Man's gal when I come undress me. Swing with the right, but I might go lefty. I made plus with it, so don't test me. They wouldn't let me. Man's gal when I come undress me. Swing with the right, but I might go lefty. I made plus with it, so don't test me. Yes, vi står här med Khalifa Jaula. Kanske Sveriges bästa landslagsspelare på ungdomsnivå just nu. Det måste vara kul just nu. Ja, nej, men det är kul som fan. Mycket bra matcher man får spela och det är kul att man får göra mål också. Är det skönt med lite ledighet nu eller? Ja, faktiskt. Lite ledighet behöver man så man kommer bort lite från fotbollen och kan göra andra saker. Du är här och pushar ändå. Ja. Vikten av egen träning, för det är ju såklart lagträningen går ju först. Men hur viktigt skulle du säga att det har varit och är med egen träning? Jag skulle säga att det är en av de viktigaste grejerna man kan göra. Där man både kan utveckla på saker som man inte har, kanske kan ha tid för i sin egen klubb. Så kanske om man vill träna överkropp eller om man vill träna avslutteknik och etc. Så finns det stor fördel att träna individuellt och privat och själv. Så det var inte den ramlingen jag ville ha. Khalifa, du kommer upp här. Okej. Okay. Höften upp så vi inte tappar höften. Härifrån, om jag håller den i höger hand, då driver jag upp vänster knä. Så det här är din position. Okej? Okay? Den handen är där bara som hjälp och som stöd. Härifrån går jag ner kontrollerat. Push upp. Push upp. Okej? Okay? Se till att vi inte hamnar ner med höften och tappar. Så hela tiden kontroll, koppla på. Den var bra. Jag har kört ett hårt pass idag med Christian Kotras då, som finns på Balens app också. Beskriv passet, hur var det? Var det tufft? Ja, det var tufft. Mycket kontroll och mycket överkropp, så nej, det var jävligt tufft. Hur är det att träna med honom? Det är fantastiskt. Det är bästa träningen som finns. Man utvecklas varje gång man är här. Och nej, det är bara fantastiskt. Har du några tips till unga spelare, du är ung själv, men till de yngre spelarna där hemma som kanske också vill ta sig till en A-lag? Du spelar i Djurgårdens A-lag och kanske framförallt till unga anfallare. Nej, men alltså att man ska ta för sig. Om man får ett läge, man ska inte tveka. Våga göra din grej, det du känner att du är bra på, så tror jag att det kommer ta dig väldigt långt. Tack så mycket för idag. Tack så mycket. Du körde på riktigt bra.